Läckta samtalet. Här kan du höra Marius Borg och Ibi hota drabbade kvinnan. Nu har norska polisen släppt delar av telefonsamtalet mellan Marius Borg och Ibi och den drabbade kvinnan. Det är ingen vila i fallet Marius Borg och Ibi, 27. Kvinna utsattes för våld av Marius. Den norska kronprinsessan Mette Marits son greps i början av augusti av polisen i centrala Oslo efter att en kvinna larmat om misstänkt våld i nära relation. Kvinnan fördes samma natt till sjukhus med huvudskador och hjärnskakning. Dagarna efter gripandet kom obehagliga rapporter från norsk media. Polisen ska nämligen hittat en kniv fast i vägen hemma hos kvinnan, där våldet ska ha utövats. Marius talar ut, borde aldrig ha hänt. Några dagar efter att Marius släpptes från häktet gick han personligen ut och bad om ursäkt. I meddelandet säger han att han var berusad av både alkohol och kokain, något han ska söka hjälp för. Jag begick kroppsskada och förstörde föremål i en lägenhet i berusning av alkohol och kokain efter ett bråk --. Så till dig min älskade, jag är ledsen. Detta borde aldrig ha hänt, och jag tar fullt ansvar för mina handlingar, skrev han bland annat. Polisen har läckt telefonsamtal. Sedan fallet uppdagades har allt mer detaljer kring Marius liv läckt ut. Det senaste handlar om att han, efter våldet, ska ha ringt till den drabbade kvinnan oavbrutet i ett dygn. I ett av samtalen hotade han att bränna hennes kläder. Kvinnan har nu ansökt och fått igenom ett kontaktförbud. Polisen har haft tillgång till de inspelade samtalen, och nu har norska VG släppt delar av telefonsamtalet till allmänheten. Hoten ska ha inträffat bara timmar efter att han lämnade kvinnans lägenhet. Du kommer nu. Förstår du det? Jag bränner allt du äger och har, om du inte är här inom en timme, säger den 27-årige åtalade mannen bland annat.